Stormen kring den palestinske riksdagsledamoten Jamal El-Haj förkroppsligar en socialdemokratisk identitetskris, och hans utspel i media har förstärkt kritiken mot både honom och hans parti. Hur växte en Hamas-anstruken konferens till en rikspolitisk kris? Kan en svensk riksdagspolitiker prioritera det palestinska folket och sitt parti samtidigt? Och vad händer med ett parti som sätter opportunistisk valtaktik före ideologisk hederlighet? Dessa frågor tar jag upp i veckans video om lojalitet och lögner. Gillar du mina filmer så hjälper du mig att kunna fortsätta göra dem om du stöttar mig via något av betalningsalternativen här nedanför. Det är endast tack vare ert generösa och frivilliga stöd som jag kan fortsätta att utveckla denna kanal. Så ett stort, stort tack till alla de av er som bidrar. Idag talar jag om lojalitet, lidande och lögner. Häng med! Nothing's fine, I'm torn. I'm all out of faith. This is how I feel. Med dessa dramatiska rader inleds refrängen i Nathalie Imbruglias separationshit Torn från 1997. Rader som på många sätt även speglar den moderna socialdemokratins allt plågsammare existentiella slitningar. Ett aktuellt och konkret exempel på dessa slitningar är den synbart ändlösa skandal som den socialdemokratiske riksdagsledamoten Jamal El-Haj orsakade när han, trots sitt partis avrådan, valde att delta i en Palestina-konferens med misstänkta kopplingar till terrororganisationen Hamas. El-Haj försvarade sitt deltagande med hänvisning till sin identitet som palestinier och menade sig tillfälligt kunna pausa sin offentliga roll som socialdemokratisk riksdagsledamot genom att lägga rosor på hyllan. Den här konferensen handlar om min mammas rätt att få återvända till sin hem i Palestina. Det finns ingen makt i världen som kan få mig att bojkotta eller inte delta i den här konferensen. Ett par veckor efter El-Hajs deltagande på konferensen greps så dess ordförande Amin Abu Rashid i Nederländerna misstänkt för terrorfinansiering i mångmiljonklassen. Bara några veckor efter konferensen så häktades ju då Abu Rashid i Nederländerna misstänkt för terrorfinansiering. Enligt holländska åklagare handlar det om 60 miljoner kronor. När Liberalernas partisekreterare Gulan Avci kommenterade El-Hajs kopplingar till Rashid som en säkerhetsrisk lär Socialdemokraternas partiledare Magdalena Andersson inledningsvis ha hotat med polisanmälan. Partisekreteraren Gulan Avci skrev så här om dig, Magdalena Andersson. Då skrev hon så här: hennes tafatthet visar att Socialdemokraterna återigen låter interna partiintressen gå före landets säkerhet. Det är helt obegripligt vad hon menar med det. Menar hon att vår riksdagsledamot är ett säkerhetsintresse? Säkerhetskritiken avfärdades dock sedan som ett billigt partipolitiskt försök att kasta antisemitism på Socialdemokraterna. Det Liberalerna nu gör, det är ju det som Sverigedemokraterna också har jobbat med under flera år, nämligen att försöka kasta antisemitism och socialdemokrater. Under partiledardebatten i oktober 2023 försvarade sedan Magdalena Andersson El-Haj genom att ounderbyggt hävda att han ägnat sitt politiska liv åt att kämpa mot Hamas. Han har ägnat sitt politiska liv åt att kämpa mot Hamas.
När säkerhetskritiken upprepades av den moderate riksdagsmannen Fredrik Kärrholm valde El Haj själv att polisanmäla honom för grovt förtal. Jag står för det jag har sagt. Det finns objektiva omständigheter som jag har påpekat. Tror du att dina inlägg på X kan utgöra förtal? Återigen, jag kan inte kommentera det, utan nu har det upprättats en anmälan och då återstår att se om det inleds en förundersökning eller inte. Efter detta avböjde El Haj alla vidare kommentarer med hänvisning till den pågående rättsprocessen. Den här frågan handlar mycket om vad du tycker om Hamas. Kan du tänka dig svara på det? Nej. Det här skulle ju kunna bli en mindre kontrovers om du kanske svarade på den frågan. Nej, jag vill inte kommentera det. Tack. Finns det någon gång i framtiden du kan tänka dig prata om det? Ja, absolut. Efter domstolen. När statsminister Ulf Kristersson drygt 2 veckor senare åter inskärpte kritiken mot El Haj avfärdades den tårögt av Andersson med diffus hänvisning till El Hajs familjeliv. Det är en fruktansvärd anklagelse, Ulf Kristersson. Du är landets statsminister. Hur kan du göra så här? Trots alla dessa utstuderade grepp, från avfärdande till polisanmälningar och rena tårar i riksdagskammaren, så lyckas Socialdemokraterna inte begrava denna säkerhetspolitiska kontrovers. Efter rapporter om att Hamas planerat terrordåd i både Europa och i Sverige blev frågan slutligen omöjlig att undvika. Men när El Haj ytterst tvingades tala ut fördjupades bara krisen. Argumenten som Jamal El Haj under förra veckan framförde till försvar av sitt deltagande i vad Palestinas Stockholmsambassadör kallade en Hamas-konferens är både ofrivilligt komiska och hårresande osannolika. Du medverkade på den här Palestina-konferensen trots avrådan från ditt eget parti och många varningar. Varför deltog du ändå? Den handlar om min mamma. Den handlar om min identitet. Att någons mamma skulle bli missnöjd annars må vara ett svagt argument för att åsidosätta sin roll som folklig representant i Sveriges högsta beslutande församling. Men att sedan ange rent rumslig närhet som ursäkt för medverkan är faktiskt direkt absurt. Konferensen var bara 2000 meter från mitt hem. Lika absurt, men betydligt mindre lustigt, är påståendet att El Haj inte skulle ha vetat vem konferensordförande Amin Abu Rashid var. Du satt ju då på hedersplats bredvid ordförande Abu Rashid som alltså pekas ut för att ha band till Hamas. Vad är din åsikt om Abu Rashid? Alltså jag lärde känna honom i februari samma år. Jag visste inte vem han var innan. Detta stämmer inte. För redan innan konferensen konfronterade lokaltidningen Sydsvenskan El Haj med ett foto där Amin Abu Rashid tilldelas en hedersutmärkelse av den högt uppsatte Hamas-ledaren Ismail Haniyeh. El Haj svarade då: "Bilden är inget jag känner till. Men om Amin har fått en utmärkelse av Haniyeh eller av någon annan betyder det inte att de tillhör eller representerar organisationen." I förra veckan avslöjades även fotografier där Jamal El Haj så tidigt som 2017 och 2019 poserar tillsammans med just Amin Abu Rashid. Och under konferensen 2023 omfamnade de varandra som bröder inför 20 000 deltagare. Att El Haj bortförklarar dessa bilder med förklaringen att han inte känner alla som vill ta foton med honom, trots att han år efter år förekommer på bild tillsammans med samma person, är inte bara orimligt. Givet att Rashid dessutom är en av den palestinska diasporans centralgestalter är det praktiskt taget omöjligt att han inte känner till honom. Jag känner mig lite lurad av att man kanske inte informerat mig om hela bilden. När Sveriges Television sedan frågar El Haj varför han valde att delta i konferensen trots partiets uttryckliga varning för just de Hamas-kopplingar han sagt sig sakna kännedom om, menar han att varningen kom för sent.
Det var ju många som varnade dig. Ditt parti ville inte att du skulle gå. Mm. Och det var med anledning av att man såg att Abu Rashid hade Hamas-kopplingar. Alltså, vi pratar om varningar en och en halv dag, två dagar innan konferensen. Vi pratar inte om varningar långt innan. Socialdemokratin karaktäriseras förvisso inte av alert flyhänthet. Men att en socialdemokratisk riksdagsledamot inte mäktar med att googla en utpekad säkerhetsrisk på 2 dygn får ändå sägas vara senfärdighet gränsande till tjänstefel. Vid en genomgång av konferensens egen webbplats framkommer dessutom att Jamal El-Haj inte bara besökte arrangemanget som en aningslöst duperad deltagare utan även aktivt medverkade i dess planering, vilken han jämför med en fest. Om en person av 20 000 deltagare har vissa kopplingar till Hamas eller en annan terroristisk organisation, så står inte hela palestinska folket och alla palestinier som bor i Malmö och Europa för det. Men Abu Rashid var ändå ordförande för konferensen och du är svensk riksdagsledamot. Alltså, det var en fest. Att avfärda Amin Abu Rashids terroristanknytning som icke-representativ för en fest man själv medverkar till att organisera är lika orimligt som om en politiker skulle arrangera en fest tillsammans med ordföranden för NMR och sedan hävda att dennes eventuella åsikter inte var representativa för ett i övrigt trevligt arrangemang. Men Hamas är ju en terrororganisation. Tog du inte de här uppgifterna på allvar? Nej, jag gjorde inte det. På SVTs fråga om vilken lojalitet El-Haj egentligen prioriterar var han tvehågset. Så var det viktigare för dig att visa ditt engagemang för Palestinas sak än att vara en ledamot av Sveriges riksdag? Återigen, den här konferensen handlar om palestinernas rätt att återvända till sitt hemland. Den handlar om min egen mamma. Det är min egen identitet. Det blir väldigt svårt för mig att inte delta på en sådan konferens. Jag älskar mitt parti och jag valde partiet och jag valde det palestinska folket. På samma ambivalenta sätt svarar El-Haj när Dagens Nyheter ifrågasätter hans lojalitet. Här valde du det palestinska folket före ditt parti. Jag valde båda, tycker jag. Dessa dubbla lojaliteter uppmärksammades av lokaltidningen Sydsvenskan redan år 2004 när El-Haj öppet deltog i en sorgeceremoni för den ökända Hamas-ledaren Sheikh Yassin och när han 2014 fotograferades stående intill 2 Hamas-flaggor på Möllevångstorget i Malmö. När Dagens Nyheter ifrågasätter El-Hajs deltagande i dessa arrangemang svarar han: "Artikeln från 2004 borde vara till min fördel. Jag var tydlig redan då för 20 år sedan. Man får inte döda civila, även om de är judar." Vad menar du med "även om de är judar"? Jag uttryckte mig fel. Man ska inte döda civila. Punkt. Detta formuleringsmässiga haveri är lika talande som grotesk. I synnerhet när det kommer från en folkvald riksdagsledamot. Samtidigt sätter det fingret på ett större problem än en enskild politikers omdömeslöshet. Det speglar nämligen det socialdemokratiska partiets kluvenhet och demokratiska förfall. Ingen tror att Jamal El-Haj är Hamas-anhängare. Däremot speglar hans tondöva sätt att välja både sammanhang och formuleringar hur en stor del av den palestinska väljarkåren resonerar och uttrycker sig. Men Hamas är ju en terrororganisation. Tog du inte de här uppgifterna på allvar? Det var en festival för palestinerna. Det var ett sätt att vi träffas. Skulle vi förhindras att träffas som palestinier med grund av någon kanske har kopplingar, då blir det aldrig någon konferens. El-Hajs desperata utfall att om palestinier skulle förhindras att träffas om någon av dem hade kopplingar till Hamas så skulle det aldrig bli någon konferens är talande och speglar det faktum att en stor del av den pro-palestinska rörelsen
inte ser något större problem med Hamas alls. Detta uttrycktes öppet när den pro-palestinska socialdemokratiska riksdagsledamoten Zinaida Kajevic i Malmö buades av scenen efter att hon kallat Hamas attack på Israel för terrorhandlingar. Palestinier ska inte straffas för Hamas terrorhandlingar. Och det är just det som händer nu. لا يريدونها تتحدث كما تشاهدون لا يريدونها أن تتحدث Dessa grupper upplever att det palestinska målet helgar vilka medel som helst och uppfattar även den minsta nyansering av deras perspektiv som oacceptabel illojalitet. Detta vet naturligtvis Jamal El-Haj som navigerat i denna subkultur hela sitt liv och som även är en av södra Sveriges mest kryssade politiker bland muslimska väljare. اسمي جمال الحاج وانا من الحزب الاشتراكي الديمقراطي. صوت لماجدالينا اندرسون والاشتراكيين الديمقراطيين في 11 سبتمبر وحتى ان لم تكن مواطنا يحمل الجنسيه السويديه فبامكانك التصويت في انتخابات البلديات والمحافظات. Både socialdemokraternas ledning och Jamal El-Haj är naturligtvis väl medvetna om att hans roll i partiet är att attrahera och behålla muslimska väljare och att han därför måste åka ideologisk slalom för att inte stöta bort de mer hårdföra palestinska väljarna. Detta ideologiska schackrande är förklaringen till socialdemokraternas tystnad rörande El-Hajs regelmässigt tveksamma beteende. För man kan i nuläget varken antagonisera dessa väljargrupper eller hitta någon som kan ersätta El-Haj. Vi har fått höra det här försvaret, det är ju att Jamal El-Haj är viktig för Socialdemokraterna. Han får många röster, han får många personkryss i Malmö. Det finns inom socialdemokratin också många pro-palestinska väljare som man kan attrahera med honom. Och lokalt i Malmö så utmanas också Socialdemokraterna av det nya muslimska partiet Nyans. Detta uttrycktes med all önskvärd tydlighet när Expressen nyligen avslöjade att det islamistiska partiet Nyans vid åtminstone två tillfällen försökt värva El-Haj till partiledarposten. El-Haj tog avstånd från detta genom ett citerat meddelande till Dagens Nyheter. Idag ringde Nyans mig och erbjöd mig att gå över till dem. Något som jag bestämt tackade nej till. Jag är en seriös riksdagsledamot och stolt medlem i Sveriges största parti, Socialdemokraterna. Jag har varken förtroende för Nyans eller för Mikael Yüksel. Yüksels svar i sociala medier var både skickligt och syrligt. Så Jamal El-Haj har smsat till DN med citattecken. Med stor sannolikhet är det en talespunkt från kommunikationsavdelningen. Det är Socialdemokraterna som tvingar Jamal El-Haj att ljuga. Det är inte Jamal El-Haj som är oärlig, utan Socialdemokraterna. Denna allt mer akuta kluvenhet uttrycktes närmast poetiskt när Magdalena Andersson under en intervju i P1 Morgon lyckades med konststycket att på 3 minuter ge 2 helt olika svar på sitt förhållande till El-Haj, riktade till 2 olika väljargrupper. Först betonade hon att man disciplinerat honom för att gå emot partiets linje. Vi rådde honom att inte gå på den konferensen. Han valde ändå att gå. Då fick han ju, då gjorde vi en disciplinär åtgärd, nämligen att han fick då pausa sitt uppdrag i utrikesutskottet. Och det var ett sätt att markera att vi inte tyckte om det här. I nästa andetag omfamnade hon honom som en oförvitlig och skön fackföreningskille. Spelar den här konferensen och eventuella förberedelser någon roll för ditt förtroende för honom? Alltså han är ju socialdemokrat med fackföreningsbakgrund. Han har bakgrund i IF Metall, så han är fackföreningskille.
partiet vill både ta avstånd från och inkludera El-Haj. El-Haj vill både lägga rosen på hyllan och lyda sitt parti. Och båda parter vill behålla sina radikala pro-palestinska väljare samtidigt som man påstår sig vilja göra Sverige mer som Sverige igen. Dessa socialdemokratiers allt mer oförenliga önskedrömmar sammanfattas mycket väl av Nathalie Imbruglias självkritiska uppvaknande ur en söndersliten illusion. Illusion never changed into something real. I'm wide awake and I can see the perfect sky is torn. Om du uppskattade innehållet i denna video så hjälper det mycket om du delar den med dina vänner. Och kanske till och med stöttar mitt arbete via något av betalningsalternativen här nedanför. Dela även gärna med dig av dina egna åsikter och erfarenheter i kommentarsfältet här nedanför. Men jag ber dig att alltid vara artig. Jag accepterar inte aggression, personpåhopp eller rasism i mina idédrivna kommentarsfält. Tack för att du som kommenterar respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson och jag anser att sanning är viktigare än makt. Tack för mig och tack för att du lyssnat.